Hejsan, jag heter Kent Persson och är nya Moderaternas partisekreterare. Jag har valt att engagera mig i Moderaterna för att jag vill vara med och påverka Sverige och vara med och ta ansvar för att skapa ett bättre Sverige. Jag tycker att du också ska göra det. Jag valde att engagera mig i Moderata ungdomsförbundet när jag gick på gymnasieskolan. Då för att jag ville vara med och påverka hur vi kan få en bättre skola i Sverige. Idag är jag aktiv i Moderaterna för att jag vill vara med och se till att fler får ett jobb att gå till. Det är viktigt att vi blir fler som har ett arbete. Det handlar om hur vi håller ihop ett samhälle, men det handlar också om hur var och en av oss ska kunna få en lön att leva på. Gemensamt genom arbete så skapar vi förutsättningar och resurser för att faktiskt kunna stärka välfärden. Stärka välfärden gemensamt för de som behöver välfärden allra mest. Det är därför vi behöver vara fler som tar ansvar för Sverige. Men vi behöver också vara fler som är engagerade i Moderaterna. Jag hoppas att du vill vara med och bygga upp ett ännu bättre Sverige. Och att du vill vara med och se till att vi får fler jobb att gå till. Vi kommer att fortsätta arbetet med att sätta hela Sverige i arbete. Välkommen du också.